Då är det klart för start. Lopp 6, V65s fjärde avdelning. Triolopp, Svensk Travsports grundserie. Klart. Ett. Två. Kör. Mellanhästar, två Rydéns Gemma, tre Bono Boko, galopp för åtta Syrolin. Tre Bono Boko för två Rydéns Gemma. Där är som tredje ett Andalusia på den utsidan, fem Lielins Pedro. En bit ner i spåren ser vi 12 Marel som nu är på gång via tredje. Tre Bono Boko för två Rydéns Gemma, där i andra spår nu 12 Marel. Med tre Bono Boko i täten så har vi travat halvarvet på 1,19,5. 12 Marelt finns på utsidan. 5 Lealins Pedro som två i andra spår. På gång då 7 Tiki-Taka Time. 7 Tiki-Taka Time. Månne på väg att överta från 3 Bono Boko. Viss körning om täten. 3 Bono Boko, 7 Tiki-Taka Time finns på utsidan. Invändigt allt jämt. Tre Bono Boko kvar i andra spår. 7 Tiki-Taka Time. Upp till 1000 meters passeringen. Det varvet har vi avverkat på kilometer. Tiden 1:16,7. Vi har de här med varvet till mål. Tre Bono Boko för 7 Tiki-Taka Time. Där i andra spår 12 Marel. 5 Lealins Pedro. Tredje ytter 6 Fames Axis. Diskvalificerad nummer 13, Florian Jolie, Stefan Söderqvist. 800 meter till mål för ledande tre Bono Boko som har 7 Tiki-Taka Time på utsidan. Där bakom två Rydéns Gemma, 12 Mareld. På gång från kön 10 Chablis Zone, 14 Soda. Vi har ekipagen med 600 meter till mål. Tre Bono Boko hårt uppvaktar av 7 Tiki-Taka Time. Där bakom två Rydéns Gemma, 12 Mareld. Vi har en bit i spåren, 10 Chablis Zone liksom 14 Soda. Men det är två ekipage en bra bit före de övriga. De är i mitten av slutsvängen. Tät duon, 3 Bono Boko, 7 Tiki-Taka Time. Liten lucka till de övriga där. 14 Soda är på gång i vida spår. Vi har dem här i utgången av slutsvängen invändigt vid upploppets början. 3 Bono Boko. 7 Tiki-Taka Time finns på utsidan. Här kommer 14 Soda en bit ut i banan. 3 Bono Boko. 14 Soda en bit ut i banan. Men invändigt alltjämt. 3 Bono Boko.